Nej, men lite hälsa skulle ju vara trevligt. Om man kunde hitta spontant så här. Finns ju inte en chans att jag kommer klara den där. Okej. Tror du skulle gilla springa runt med stort svärd och hugga på monster i first person? Du vet ju vad jag tyckte om Dark Souls. Men om jag ska vara ärlig så tror jag faktiskt att du har... Jag tror du sa den att jag skulle testa den någon gång. Så jag tror jag har en video inspelad där jag kör tutorialen där. Dock så känns det jäkligt hopplöst. Ja, tutorialen var alldeles för lång. Det var i alla fall 1,5 timme tror jag det tog. Nej, det gjorde kanske inte. 1 timme kanske. Det känns att jag måste ha lite hälsa innan jag beger mig neråt. Det här är ju inte... Träffar jag på ett enda monster nu så är det kört liksom. Här har vi en till staty. Vi får hoppas att det inte kommer någon tjomme nu då. För då är jag skapligt körd. Tvådelad. Och sen vet tusan var det sista. Den tror jag. Och sen den, och sen... Där var det väl intro cirka 10 minuter också. Okej, jag körde kanske 30 minuter då. Intro var 10 och sen var resten 20 minuter. Jag känner. Okej, nu har jag en medaljong. Det är bra. Det är jag ju stolt över. Det blir wow-läggare sedan. Men då får jag se till och... Frågan är om jag ska gå upp. Jag vill inte möta den här tjommen. Jag får kanske spela den då under min... eventuella 12 timmar stream. Okej, vad hade vi tigern här då? Tiger. Eye of the Tiger. Jag hade huvud, pil och kroka. Huvud, pil, kroka. Jag kan fixa en save som är efter introt. Spontant tänker jag, är det inte bra att jag kör introt? Ah, jag måste ta dem här. Oh my god, jag är så... Vad det här var? Vad det var? Så. Det blir lite tråkig stream eftersom det inte är så mycket att göra. Nej, men absolut, det får... Jag får jättegärna fixa det. Nu lovar jag så massa saker igen. Det här är inte bra.
allt jag säger kan användas emot mig. Wow. Wow. Nu vet alla vad jag tänker. Nu måste han gå till det där. Ligger veven där inne? Den ligger väl där dit jag kommer efter jag har fixat den tredje. Tror jag. Ja, jag vet, jag ska spara. Men grejen är den att... nu är det en kvar. Och jag vet vart den är någonstans. Och den är vid det där monstret. Om jag inte på något sätt kan hitta någonstans där man kan... Jag skulle vilja ha lite... Vart är alla grejer? Jag har tagit precis allting i alla rum. Det känns ju lite otroligt om jag ska fråga mig. Ja, vi får köra. Det finns inget att göra. Om inte någon har en jävla bra idé vart någonstans jag kan hitta lite hälsa. Jag tar den. Nej, jag ska använda något på den såklart. Ja, den här kan man inte använda såklart. Men alla andra kan man flytta. Kass. Kan jag kanske hoppa? Kan man hoppa över det här? Nej, det var alldeles för långt. Det där kommer inte jag hoppa över. Det är för långt för mig. Så jag vet ju vart det här kommer leda. Det kommer leda till att den där kommer upp. Och sen, vad gör jag med honom då? Jag kommer ju dö som en... En vårvind i... Ja, hur nu vårvindar då? God damn it, men vi får försöka. Om jag står här och tar skydd och bara bam, bam, bam. Vilken var det här då? Det var madame. Madame. Huvud, pilbåge, orm. Huvud. Pilbåge. Eller arme. Nu tar den där också, vet du. Ska inte den där? Nu! Unicorn medal. Har jag inte tagit den? Nu förstår jag ingenting. Varför stod det sådär för? Tänk unicorn medal. Ja, ah, jag kanske har gjort. Ja, ah, alla har jag gjort nu. Borde jag eller? Det här är inte bra. E.
Ladda om. Damn, go! Är han död? Han rycker lite, tycker jag. Nu vill inte jag ha mer överraskningar. Nu får det vara slut. Okej, jag springer ner och spadar först. Go. Så. Sen springer vi upp hit. Nu. Da. Vart är helt plötsligt find a way out. Hörru, bror. Hej, bror. Hon är så smart hon alltså. Hey Marvin, guess what? I think I found the way out. Han är död. Marvin, he's dead. Let's get you out of here. Let's go. He's a zombie. Are you okay? Zombie. No, I just go. Just go. Save yourself. Leave me. Come on. Save yourself. Gotta get you to hospital. Please, now. Claire. Hope know how this is going to end. Oh, det vet faktiskt. Get out of the city. I can't just leave you here. Oh, Claire, yes you can. Please. Go. Go. Do this for me. It's an order. Say it. I boo. Marvin. I love you. Thank you. Inga känslor de har överhuvudtaget.